Hej och välkomna till Ankdammen med Niklas och Kalle. Idag ska vi prata om EU, hur EU fungerar och sen går vi in på vad de faktiskt gör. Så vi ska börja med att kika på hur EU som organisation fungerar, hur beslutsprocessen ser ut. Så får man nog börja med att säga att EU är inte riktigt en demokrati. I vanliga demokratier så brukar man vanligtvis välja representanter direkt till parlamentet. Och det är parlamentet som har den beslutande makten. Men i EU så är det inte EU-parlamentet som har den beslutande makten riktigt. Utan den viktigaste organisationen i EU är EU-kommissionen. För EU-kommissionen är den organisation, eller den del av EU, som har rätt att lägga motioner. Den som har rätt att komma med lagförslag på vad EU ska göra och inte göra. I några undantagsfall så kan de andra två delarna av EU kunna lägga fram lagförslag. Och de andra två delarna, det är ju Europeiska råd, eller inte, nej, det är ministerrådet och det är EU-parlamentet. Och ja, alla folk i, eller folket i EU väljer ju då ledamöterna till parlamentet. Men kommissionen väljs inte direkt, och den väljs inte heller av parlamentet. Om det, ja, utan kommissionen, den väljs av ministerrådet, av alla utrikesministrar för alla stater i EU. Och ministrarna väljs ju genom de vanliga valen i varje land. Så ta Sverige. När vi väljer den viktigaste, när vi ska välja den som har mest makt för att kunna lägga fram motioner i EU, då är det valet för riksdagen. För det är till valet till riksdagen som vi kommer fram en koalition i riksdagen som kan välja en statsminister. Statsministern kan välja utrikesministern. Utrikesministern väljer med alla andra utrikesministrar i EU kommissionen. Och den beslutsprocessen är inte optimerad för att se till att väljarna kan få sin vilja igenom. Ja, verkligen inte. EU-kommissionen är ju nästan så långt bort man kan komma från väljarna. Mm. Eller ja, det är väl EU-presidenten då som kanske är till och med ännu längre bort. Men hur som helst, Christian Engström, Piratparti-mepen i EU-parlamentet, han har ju kritiserat det här ganska hårt, att parlamentarikerna som faktiskt är valda, eller valda direkt åtminstone, att de faktiskt lyssnar på vad väljarna har att säga, för att de kan ju förlora sin plats, medans EU-kommissionen de har ingenting att förlora, de kör på sitt eget race i vilket fall. Ja, och liksom, vem har som väljare intresse av att hålla koll på vilka som sitter i EU-kommissionen? Jag vet inte en enda person av dem som sitter. Jag kan inte namnet på någon. Nej, inte heller. Och det är liksom, ja, i ett vanligt val så diskuterar man ju inte EU-frågor, för de har ju tänkt att man ska ta upp till parlamentsvalet, för att man tror att det är parlamentsvalet som har någon betydelse. Mm. Men det är helt fel. Och ja. Och samtidigt så har ju varje deltagarland en otroligt liten makt i EU. Sverige har runt 2-3% av rösterna för både Europeiska rådet och för ministerrådet och för parlamentet. Mm. EU producerar ju väldigt mycket lagar, och lagförslagen kommer från EU-kommissionen eller deras legioner av byråkrater som sedan EU-parlamentet måste ta ställning till och rösta om. Och Hax har ju tagit upp här att det sker i ett rasande tempo, allt det där. Henrik Alexandersson, det är, ja, alltså.
Jag hittar inte exakt vad det var. Jag har det här i demokratifabriken. Mm. När han rapporterar från hur det fungerar i Bryssel. Så säger han att han har en fras som han brukar ta upp ganska ofta. Att i EU så tar man beslut först, man diskuterar sedan, och sist av allt så undersöker man frågan. Ja, och det här exemplet är ju ganska talande. Och citat från honom: tre olika parlamentsutskott hade att ta ställning till bortåt 600 ändringsförslag på ett gemensamt jättemöte. Handlingarna till denna votering kom sent, väldigt sent. Om ledamöterna släppte allt annat de hade i händerna, då hade de ungefär 20 sekunder på sig att läsa, analysera, undersöka och ta ställning till varje ändringsförslag. Och det här är då att lagarna de stiftar berör cirka 500 miljoner människor. Och det är 20 sekunder per förslag då den här gången. Ja. Och det är inte bara alltså EU-kommissionen och hur lagarna kommer fram, de sker ofta bakom stängda dörrar. Att det är inte som i Sverige att det diskuteras i riksdagen före, utan det är ofta att det är så hemligt som möjligt och sen bara slängs fram. Och så får man en kort betänketid och så ska man rösta om det. Och en väldigt talande exempel på att det är väldigt mycket lagstiftning som försöker smyga sig igenom är ju ACTA. Och ja, Christian Engström igen här, som skriver att ACTA, det lagförslaget togs först upp i fiskeriutskottet i EU. Fiskeriutskottet, bekant. De är ju experter på den här frågan om upphovsrätt, som jag har förstått. Ja, och det var också först så var ju ACTA att det var anti-counterfeiting, att det är liksom så här film, det är inte just alltså typ Nike och sån här, att det är inte just fildelning och sånt där som vi kom åt, utan det kom in senare. Och en annan sak med ACTA som är väldigt talande är att det var helt hemligt, och det första som kom ut från vad det egentligen innebär, det var när WikiLeaks läckte dokumentet. Och då hade det här själva förslaget då getts ut till vissa lobbyister från medieindustrin, som senare läckte då till WikiLeaks. Ja. Och det är ju inte konstigt, för det var ju för vem skull är det egentligen som EU skriver lagar för? Eftersom det uppenbarligen är en väldigt svag koppling mellan den lagstiftande makten i EU och väljarna, så kanske man ska vara lite tveksam till om det är så att de verkligen stiftar lagar för väljarna. Kanske väldigt mycket tveksam. Ja. Och om det nu är så att det är de som är mest informerade om vad som försiggår i EU är de företagen som lobbar till EU, så är det kanske så att det är företagen som vinner, eller som styr EU. Ja, verkligen. Det är en klassisk teori bland public choice-ekonomer och många nationalekonomer, som heter regulatory capture. Och ja, grundidén bakom det är egentligen att George Stigler, en ekonom från Chicago, han hade en syn på den demokratiska processen, att i en lagstiftande församling så är det olika särintressen som möts, och mer eller mindre så är det att särintresse A bjuder lite pengar, särintresse B bjuder lite pengar, och vad lagen blir i slutändan, det är en sorts kompromiss, men i stort så är det den som har mest pengar bestämmer lagen. Okej. Och det fungerar på det sättet att det är inte riktigt så att man liksom, det är inte så att man kommer med pengarna så där direkt, utan företagen går till
olika byråkratier som ser över deras industri. Säger att ja, men vi är ju en samarbetspartner med er på ett sätt. Ni kommer till oss och ni ska se över vår industri och ni ska kika på vad vi gör, och därför ska ni ta beslut om hur den ska regleras. Och det är bra så att vi lär känna varandra, för att du är ju en trevlig kille har jag märkt. Och skulle inte du tycka det vore skoj om alltså vill inte du jobba på vår firma? Vi har en chefsposition som öppnas snart. Jag tror att du skulle kunna göra riktigt bra ifrån dig faktiskt. Och det finns det många exempel på i EU-maskineriet, hur byråkrater får jobba inom ett område och sen kommer med i industrin som lobbar för EU. Så, och sen kan de ju ta vägen tillbaks också. Ja. Och börja jobba, efter att ha varit i industrin kan de hoppa över till EU igen. Och, för nu är de ju verkligen bekanta. Nu har de ju jobbat för företagen. Då är de ju experter. Det är ju klart att de ska jobba som chef för avdelningen i byråkratin. Jag menar, vem är mer kvalificerad liksom? Ja. Så att det är ju ingen så. Ja, det är galet. Men en annan sak också med särintressen som är värt att ta upp kanske är ju att kostnaden för en vanlig medborgare att ta ställning till eller plugga på om alla de här olika lagförslagen och så vidare och se vad vägar kostar mot varandra. Ifall det kostar mig säg 100 spänn i timmen och förlorar inkomst och sitta och läsa på vad EU gör, men att kostnaden för mig för de lagarna som går igenom är bara 10 spänn, så det är värt att vara rationell ignorans, att inte bry sig. Medan för lobbyisterna och företagen som tjänar på det här, så är det ju en väldigt koncentrerad benefit, om man ska säga, att de tjänar väldigt mycket pengar på att få det här igenom, medan alla andra som förlorar på det förlorar väldigt lite per individ. Och det blir ännu mer talande att oavsett hur mycket man läser på, så mitt sätt att influera vad som händer eller vilka lagar som stiftas, det är att jag ska först ta reda på vilket parti jag gillar och vilken statsminister då, som det skulle bli, och hur han tycker hur regeringen ska se ut och hur den här framtida utrikesministern skulle rösta. Och sen att det är liksom, det är ju bara frågetecken om alltihop. Ja, och kom ihåg att utrikesministern har ju bara 2,9% av rösterna. Ja. Och du som väljare har ingen påverkan av vem som väljs till statsminister. Nej, och jag har ingen påverkan alls av vem som väljs till regeringen. Det behöver inte ens vara politiker, utan kan ju ta Olof Palme, tog väl sin granne till att sitta i regeringen. Gjorde han? Ja, nästan helt. Det fick jag på samhällskunskapen, så var det en rolig anekdot. Vi googlar det här och se, för vi lägger det i länkar under ifall det stämmer eller inte. Ja. Men totalt sett kan man säga att EU som politisk maskin, ja just det, vi kan ta upp det här att även EU-parlamentet, som är den mest demokratiska delen av EU, det är inte heller helt ansvarig inför väljarna, för att ja, väljarna har inte så stor påverkan på EU. Och det är att EU-parlamentet har möjlighet att, när de röstar om olika lagförslag, så har de en möjlighet att spara vad de olika ledamöterna har röstat på. Så att om de svenska ledamöterna skulle rösta för ja eller för eller emot en viss fråga, så kan man se vad de röstar på. Men de sparar inte den här informationen, och när det har kommit upp som förslag på att man ska spara informationen, så röstas det ner väldigt snabbt, för att de vill inte spara den informationen. För då kan ju EU-parlamentarikerna ställas till svars av sina väljare. Ja, väljarna skulle få veta exakt hur de röstade. Ja.
Det är ju väldigt illa om sån information kommer ut. Det är ju bara en liten tangent här kanske, men det är en del som hävdar att av en fri marknad eller marknad fungerar bara om man har perfekt information. Men okay, det är väldigt konstigt. Det tycker jag, det är märkligt, men vi har ju ingen information alls om vad som händer som demokratisk väljare. Om jag ska köpa en dator eller någonting, så skulle inte jag köpa någonting av ett företag som vill hålla alla specifikationer helt hemliga. Nej, du får köpa grisen i säcken helt enkelt. Ja, det skulle vara rätt så roligt. Ja. Ja. Ja, så ja. Om vi går över på en annan fråga. Nu när vi har kikat lite på hur EU fungerar, så kan vi kika lite på vad det är de gör. Kan vi ta de roliga grejerna eller ska vi ta... Vi kan väl börja med lite översiktligt att ja, EU har ju en budget som är nästan lika stor som den svenska statens. Ja, 142 miljarder euro. Ja. Och enligt Wikipedia, som inte är uppdaterad, det här är från 2006. År 2006 så la EU ner av de här pengarna, så gick nästan hälften gick till jordbruksstöd. 30% gick till strukturåtgärder, det vill säga att de ger pengar till stötta olika projekt runt om i EU som inte är jordbruksstöd. Alltså det är olika subventioner, vi kommer ta upp exempel på det. Den tredje största posten, det är inre politik som är 8,5%. Sen har vi administration som är 6,3%, och sen har vi några småposter. Mm. Så nästan hälften äts upp av jordbruksstöd. Ja. Och det är galet mycket pengar som helt slösas bort. Mm. När man för samtidigt har tullmurar mot spannmål och liknande från länder utanför EU. Mm. Och de här tullmurarna är väldigt höga. Det finns ett genomsnitt, den genomsnittliga tullnivån, om man kikar på den, så är den rätt så låg. Men den genomsnittliga tullnivån, den döljer att många av de här tullarna som finns, det finns för att stänga ute många specifika varor som är väldigt väldigt höga tullar på någonting som vi skulle kunna producera i andra länder än att det skulle produceras i Europa. Mm. Och de här höga tullmurarna gör ju att vi får väldigt mycket dyrare mat än vad vi annars skulle behövt betala. Ja, och vad är exempel på vilka, hur att de har ju vissa punkttullar som är svinhöga. Till exempel 427,9% tull på viss sorts mjöl och kött till exempel. Mm. Och det är ju någonting som fattiga länder producerar som vi kan inte köpa av dem, och vi subventionerar franska bönder för att producera dem dyrare. Ja, så man stöttar mer eller mindre välbärgade rika bönder. Man förstör för utländska fattiga bönder. Och man gör det dyrare för alla konsumenter. Mm. Alltså även alla fattiga i Europa. Så hela den här politiken utifrån ett... Alltså det är ju uppenbart att den är riktigt uselt. Mm. Men det tar sig upp att EU är liberalt, att det öppnar upp för en inre marknad och sådär. Men det är ju ingenting, det kan man ju ha utan att ha massa tullmurar utåt.
på slutet av 1800-talet så var det ju mer eller mindre frihandel utan en gigantisk byråkratisk koloss. Ja, man gick i alla fall mot frihandel. Tendensen var mot det, överlag i alla fall. Det fanns ju vissa undantag. De konservativa kom till makten i Sverige vid något tillfälle och höjde tullmurarna, men efteråt så tappar de makten igen. Ja, men ja, man behöver ju inte ha en superstat för att sänka tullarna. Nej, det är bara att sänka dem. Ja. Men om vi går tillbaka till andra saker som EU sysslar med, så kan vi ta upp att av de här pengarna som EU lägger på de här jordbruksstöden och strukturåtgärderna, som är de två enskilt största posterna, så menar EUs egna revisorer att det här, att de pengarna som läggs ut, de godkänner inte att de har lagt pengar på de här sakerna. För i 2008 så sa de här EUs revisorer att 11% av allt som hade lagts ut på strukturåtgärder, 11% skulle inte ha betalats ut. Och det är deras egna revisorer. Säga, ja. Så det blir ju en 3% av EUs budget. De pengarna skulle inte ha lagts ut, för att det var helt enkelt fel. Och det var enligt deras egna uppskattning liksom. Ja. Och samma sak tror jag även stämmer för jordbruksstödet. Inte riktigt. Det var högre. Här är från en rapport från Open Europe. In its opinion, alltså revisorernas åsikt, on the 2008 EU budget, the ECA signed off parts of the agricultural budget but stated that the rural development spending is still subject to errors. The ECA noted that 32% of the transactions involving EU rural development funds were affected by error. En tredjedel av en del av jordbruksstöden är alltså har väldigt många fel med sig, så man är väldigt osäker på om även efter EUs egna standard om det var bra att lägga ut pengarna. Och även där så kan man kan ju börja med att ifrågasätta om den standarden överhuvudtaget är bra. Men även om man utgår från deras egen uppfattning om vad som är bra, så gör de inte ett bra jobb. Men en del saker som de ger pengar till är ju, det är, man får ju gott skratt i alla fall när man läser om det. Ja, alltid är det något. Ja, exempel på slöseri här för strukturåtgärder. 16 000 euro till Tyrolean farmers to boost their emotional connection with the landscape. Viktigt. Vad gör man då? Har man picknick eller går man runt och bara har det trevligt i naturen? ett annat exempel på slöseri, det var 411 000 euro som gick for a dog fitness and rehabilitation center that was never built. Ja. Och en annan väldigt, för att fortsätt du. Ja, det var bara att okej, jag kan ta en rolig sak här. Det är en miljon 100 000 euro gick till att bygga en skidlift på Bornholm.
Och Bornholm är en platt ö söder om Skåne som inte får så mycket snö. Och han som sökte efter det här EU-bidraget sa att han var själv förvånad att han fick det här. Oh. Och jag kan ta ett exempel på jordbruksstöd. 780 000 euro gick till en som påstod sig att han att han hade producerat 900 000 kilo oliver. Men enligt undersökningar så skulle det vara bara möjligt att producera 600 000 kilo på den plätt jord som man hade. Och det är väl ett ganska vanligt, alltså om man skulle tänka sig att hur det kommer till med slöseri eller hur det kommer till med fusk, så är det väl på det här sättet att någon som redan gör någonting säger att den personen gör mer av det än vad som är möjligt, eller alltså fuskar på något enkelt sätt. Mm. Och ett annat exempel på, jag vet inte, dumma saker. Det är ju svenska bönder som får pengar av EU för att inte göra någonting på deras jord, bara för att bara låta den vara öppen, så att det inte ska växa igen. Det ska bara vara ett öppet landskap. Och det är ju, samtidigt så subventionerar man andra ställen där man ska plantera mer skog och liknande för att bekämpa klimatförändringarna. Så att det är ju, ja, men den ena handen gör det ena och den andra handen gör tvärt emot. Och samma sak med rökning. Tobaksindustrin, att man subventionerar tobaksindustrin och samtidigt lägger ut massa pengar på att upplysa folk om att inte röka. Ja. Så ett bra exempel annars på hur EU är inriktat på att gynna sina egna medlemmar och inte försöka gynna folket i Europa, det är att de la ut 5,1 miljoner euro för en culture club för EU-byråkraterna. Alltså 5,1 miljoner för att europeiska byråkrater skulle kunna gå till olika klubbar som finns i runt om i Europa. Det handlar om att de skulle kunna, ungefär som en, som jag förstått det, som en sorts herrklubb eller liknande, att ja, kunna gå dit, koppla av, prata med andra bekanta och som jobbar i EU, och äta god mat och liknande. Men så det är ju lönsamt att vara en byråkrat högt upp i ledet i EU. Men det är inte så att det här är vad folket i Europa vill att de ska ha. Ja, så att EU är inte något skitbra projekt. Nej, det har alla incitament för att vara en dålig organisation. Och det är nästan exakt vad man ser också. Ja, så att, men frågan är också så här, vad, det finns ju de som hävdar att EU gör bra saker, att det är fred och så, olika argument här, att ja, men EU-medlemmarna får mer makt, eller vad säger, mer att säga till om internationellt, och det är inte varit några krig i EU. Eller det var i Kosovo-kriget då liksom, men de är inte med i EU. Och alltså, det är att det, alltså, det är ju jättelöjligt att tanken att Sverige eller något litet land skulle ha något stort att säga till om vad som händer i EU, när vi har 3% av rösterna. Ja. Det är ju löjligt.
Och det här med att EU skulle ha minskat risken för krig, möjligtvis. Men samtidigt får man ju tänka på att under, ska jag säga, från ända fram till 1990 så var det ju en mycket större risk att det skulle vara krig, inte inom EU utan mellan, ja, mellan västra Europa och Sovjet. Då var ju liksom idén att alla i väst mer eller mindre var enade mot det kommunistiska. Ja. Och sen har vi andra saker som att USA har trupper i Europa. Och om något land skulle börja kriga så skulle de ju troligtvis ha behövt kriga med, hade ju USA kommit in i leken också. Och om och innan Sovjet hade föll så var, innebar ju ett krig att det fanns en risk att, att Sovjet skulle invadera då. Och sen har vi ju NATO. Så totalt sett finns det ju massa andra saker som gör att det inte har blivit krig mellan de största länderna i Europa, och som också har varit med i EU. Ja, förmodligen så har ju NATO haft mer inverkan på att Norge skulle inte, eller eftersom både Storbritannien och Frankrike och var med i NATO, så skulle inte de börja slåss. Och Västtyskland, nej, var ju fokuserade mot öst. Så det är, jag vet inte, det är väl, man tycker okej att det inte varit några krig, men det är kanske inte deras förtjänst. Det är inte EU:s förtjänst. Nej. Så det är ju en som, ja, kanske, det finns ju många dumma exempel man kan ta, men det är liksom ett logiskt felslut att säga att ja, men det här har funnits och vi har inte haft krig medan det här har funnits. Alltså är det här som har sett till att vi inte har haft krig. Ja, det finns inga elefanter. Det är ett här felslut. Okej. Nej, men det är det som är bra med EU, att det är lättare att flytta och handla inom EU. Det skulle man kunna ha utan EU. Och resten av det EU gör är inte bra. Ja, det var allt vi hade att säga om EU den här gången. Ja, tack för oss. Ha det bra.